som är liten och smidig och är bra på att kämpa sig upp. Med lite attityd och jäklar anamma så ska man klara den här. Ja, då vet ju jag vem vi ska ta. Jaha, vi tar den minsta helt enkelt. Den minsta? Och med mest jäklar anamma, det är Tova. Yeah! Och med längst klor. Ja. Ja, det är bra. Då når du koden där uppe. Ja. För här ska du klättra upp för den här banan. Det här är fortets avloppsrör på utsidan. Det rinner vatten, det är halt där inne. Och i toppen där så hänger en kod som går till det här låset. Här hänger förhoppningsvis lagets första nyckel. Mm. Ja. Vi fixar det här. Det här fixar vi. Jag följer med dig fram här. Jag hänger på också. Bra. Du tar nyckeln här. Jag kör här. Åh, ja, hur känner du för det här nu? Alltså, vad fan, det är jättemycket vatten här. Ska jag bara... Men du ska krypa in där med huvudet före. Huvudet före. Oh my god. Känner du dig redo, Tova? Mm. Ah! Okay, tiden börjar nu. Oj. Bra, Tova. Bra, Tova. Bra. Tryck ut mot väggarna. Gör dig stor. Lägg dig ner på mage och gör dig stor. Gör dig stor. Det är bra. Tryck ut. Ligg på mage och tryck. Det går bra, Tova. Det går jättebra. Du tar... Det går jättebra! Kom igen nu! Kom igen nu! Upp. Du är snart uppe! Kom igen! Det går jättebra, Tova! Kom igen! Bra jobbat! Bra jobbat! Kom igen! Är hon uppe? Kom igen! Vad sa du? Åh, här kommer hon! Härligt! Du är så bra jobbat! Och jag hörde inget, så jag visste inte vart du var någonstans. Nej, jag bara hörde mig själv, jag bara kom där. Ingen hörde något, hon skrek. Och jag tänkte, nej, väl dör hon nu, för jag vet att du har lite fobi för när det är trångt. Jag ska testa det nästa gång jag är i en cell. Jag är så glad, jag är så stolt över mig själv att jag klarade det. Så happy.